Då är det sista vloggen från High Gang Loop idag. Ja, wow, wow. Så tagga till. Ska vi tagga till idag? Se vad ska jag göra idag? Det är en bra fråga. På schemat ska det vara ett vattenfall som vi ska se på. Och vi ska även besöka en marknad. Men det har varit lite... Vi har inte riktigt fått schemat hittills under de här 4 dagarna. Så det är ju frågan. Om vi kommer att göra det idag också. Alltså om vi inte får schemat. Och vår guide som vi hade igår. För vi delade upp gruppen igår. För det var bara 3 dagar. Och de försvann ju. Det såg vi förra videon. Många barn försvann. Så vi är bara 5 barn. Plus en guide som han blev sjuk och han åkte hem, så vi ska förmodligen få en ny guide idag. Men jag kanske ska börja med att vad jag har tyckt hittills om turen. Gör en liten sammanfattning. Så slipper ni vänta till slut av videon, så kan ni bara njuta av vyerna istället. Så som sagt, som jag sagt i de tidigare videon, så har jag använt ett bolag som heter Safari. Och varför valde jag Safari? Det kan ni ju undra. Det var ju lite här. Kanske för att jag ville köra själv. Och det var det enda bolaget. Jag ville köra själv, men jag ville inte köra utan folk. För så... Jag är inte så bekväm med att köra motorcykel ill själv, och jag vill nog ha folk runt mig som har lite koll på vart vi är och så. Men jag ville köra själv, jag ville inte sitta i bak, och det här var den enda turen som tillät mig att köra utan ett körkort för motorcykel, vad jag såg. Och jag tog risken att få en böteslapp på typ 500 spänn. Och det fick jag ju också. Så, men det kändes mer som det var ett tillstånd man köpte. För det var bara en engångsutgift. Hade man betalat den böten, så fick man tillstånd att köra runt. I typ 2 veckor runt i det här området jag är nu i High Gang Loop då. Men överlag. Det har varit mycket prat om det här böteslappet, tror jag. Eller böter. Men det har varit en central. Vi har pratat mycket om det i gruppen också. Men. Vad tycker jag om High Gang Loop? Alltså vyerna är ju, det är fantastiskt. Skulle jag göra det igen? Ja, men då skulle jag nog köra själv. Kanske träffa några som hänger med och kör själv. Men det är ju fantastiskt. Jag skulle rekommendera att verkligen göra High Gang Loop. Men jag kanske inte skulle rekommendera att köra själv om man inte har körkort. För händer det något, så jag är inte försäkrad. Skulle jag krocka nu, så skulle jag ju få betala alla utgifter själv. För jag har ju reseförsäkring. Jag har ju en reseförsäkring. Men har jag inte körkort, så gäller inte den reseförsäkringen. Så det är ju, jag har ju tagit en ganska stor risk här. Så kan man ju säga. Men. Ja. Jag skulle rekommendera att göra High Gang Loop när man är i Vietnam. Det är väldigt många. Det är väldigt turistiskt. Och det är jättemånga som gör det. Och. Jag tror man kanske kan göra en vuxnare variant av det, att man, för nu är det ju varje kväll är det, äter man mat, sen kör man den här Happy Water, och sen sjunger man karaoke typ till 10-11, och sen går man och lägger sig, och sen repeat. Så det kanske det blir ju lite tjatigt efter. Igår var det ju lite, ännu en dag av det här liksom. Men 2 dagar, 2 nätter, 3 dagar kanske är bättre att ta än 4 nätter. Eller 4 dagar som jag har gjort. Jag vet ju inte. Jag vet inte vad som händer idag. Men det återstår ju att se. Det blir ett väldigt långt intro, men det är ju en liten sammanfattning vad jag tycker om turen hittills. Och jag skulle
Jag skulle rekommendera Safari, men jag skulle inte, jag rekommenderar inte att köra själv. För man måste ju vara lite dum i huvudet kanske för att köra själv utan körkort, som jag är. Men ja, vill man ta risken så kan man göra det som jag gjorde. Och hittills har det gått bra, vi får se vad som händer i videon. Men vi ses väl till Frölle. Och sen så satte vi oss på moppen, eller motorcykel eller vad det är. Motorbike säger de här. Vi kör vidare, men jag kan också säga att vi har ju inte kört över den högsta hastigheten jag har haft på naturen, det är 50. Så det är ju ungefär att köra som att köra moppe i Sverige. Så ja, har man kört moppe i sin ungdom då klarar man det här också, ska jag säga. Eller om man kör moppe, kanske man kan göra i vuxenlivet också. Men jag körde moppe när jag var 15. Då. Så man kör väldigt mycket moppe så... De skillsen sitter ju i, va? Ja, men vi ses till Frölle. Så det har blivit väldigt långt intro, men... Ja! Men nu ska vi faktiskt bege oss vidare. Vad som händer härnäst. Det vet vi ju inte riktigt än. Vattenfallet var nice. Kallt. Som det ska vara i vattenfall. Men nu så kör vi vidare som sagt. Och vad vi ska göra. Vad blir det nästa next stop? Det vet vi inte. Kanske marknad. Kanske lunch igen. Klockan börjar ju närma sig lunch igen. Men vi får se. Häng med i alla. Då har vi anlänt till lunchstället. Ska vi se här. Första lunchstället med en vi faktiskt. Här på 4 dagar. Och första lunchen med en vi. Ja. Det här. Det är helt okej vi checkar lunch i. Så. En kväll. Men nu är lunch. 3 people. Ja. That.
Ja, det var slutet på Hangang Loop där du. Så vi drog en pizza på den där. Och ja, jag får väl egentligen tacka er som har tagit igenom de här fyra videorna. Och vad ska man sammanfatta det här? Är det värt att göra Hangang Loop? Ja, självklart ska man göra det när man är i livet för det här. I norra Vietnam, det ska man helt klart göra. Kanske inte, man behöver inte köra motorcykel själv. Om man inte känner för det. Men det var kul, det var väldigt kul att göra det. Men nu, jag kom tillbaka levande. Och vad kostar allting egentligen? Jag tror, med alla utgifter och böter och så la jag nog 2000 spänn på 4 dagar, 3 nätter. Ja, det är helt klart värt det. Och det finns hur mycket bolag som helst man kan välja här. Man kan välja något som är... Jag valde nog det billigaste som fanns. Men det var bra. Det var bra. Så i nästa, vad ska jag göra härnäst? Då ska jag åka till... Ska jag åka vidare faktiskt. I norra Vietnam. Men det får man veta om man... se på nästa video. Så till dess så får ni ha det gött. Och skål på er. Ja, vad ska vi säga mer? Ja. Ha det bra hemma.